tillbaka i Norra skolan, träningskväll. Jonas Borges, Simon Adrenalin, Rika Blomdahl, Martin Axin här och spelar lite turnering. Mattan är inte med idag utan tejpade linjer. Svår att se linjerna men bättre spel får man säga att det blir med. Direkt in utan mattan. Bra serv, bra retur får man säga. Bra boll där. Avslutar matchen. Ja, vi återkommer.